Hallå, hallå och alla YouTubers och välkommen till en ny video. Idag har vi börjat på en helt ny bana. Som ni ser så är det helt orört. Och jag tänkte att vi ska starta upp den här banan lite grann. Jag har varit och utforskat lite grann och tagit lite saker. Sen kom jag på att just det, jag vill göra en video där. Så att jag stoppade tillbaka allting i kistan och börjar om på nytt. Så ni får hänga med. Vi ska se här så vi har allting som vi ska. Vi ska den och då tar vi den så. Sätter den så och böckerna så. För vi vill kunna göra en sån här enchanting table där sen. Så böcker vi bra. Det kommer video sen. Inte idag men en annan dag. Där vi gör en hardcore video. Där vi ska leva 100 days on one hardcore. Och då kommer det bli så att vi kommer köra på en sån video upp till typ 20. Och sen kör vi typ, vi delar upp typ 5 videos. Typ. Jag tror det blir bra. Så vi ska överleva 100 dagar på en och samma server i hardcore. Det är inte denna server som är på nu, utan nu kör vi Bedrock. Utan där är typ en vanlig server. Vi kör Survivor. Finns ingen chans till att köra kreativt. För att skriva kreativt här game mode. Så kan man inte det. Game mode. Som ni ser, kommer inte fram någonting. Så det är en helt Survivor. Så vi ska göra nu är att vi ska försöka hitta ett ställe där vi kan bygga vår bas på. Och jag tror att vi hittat, alltså här tror jag blir bästa basen. På grund av att det är så platt fint här. Vi ska bygga en spade. Jag gillar inte att använda trävikt, det är det bästa jag vet. Så jag tänker nästan att vi ska gräva ner och hitta så vi kan få sten eller järn åtminstone. Jag avskyr trävikt. Så kommer det givetvis grus när man gräver sig ner. Alltså alltid så man gräver sig ner. Det är lite kol det är då. Jag fick däremot en stenpickax när vi startade. Man ska inte gräva rakt ner men det gjorde jag nu ändå. Sak samma. Bort med den så att den så vi kan hoppa upp ordentligt sen. Så vi får lite sten. Vi ska ju kunna göra en ugn och sånt. Det var ett tag vi spelar och sen vi spelar så spelar vi GTA. Jag är inte intresserad av GTA just nu. Jag är väldigt trött på GTA. Men ni kommer få vara med en del på Minecraft istället. Det är så svårt för mig att spela in, för jag spelar mycket nu på PC. På Java Edition på Minecraft. Så vi söker spelare där också. Så att du vill spela så kommentera. Men jag har inga bra program på datorn till att spela in, så jättesvårt för det. Så tror jag, så kan vi nog skaffa en ugn och lite verktyg. Vi har lite mer kol här, vi tar dem. Så och så. Här har vi mer. Kol behöver vi mycket om just nu, för vi behöver vårt fackla då till bränslen. Ja, det är bra för att vi fick en stenpickax. Går lite fortare i alla fall. Så då, nu ska vi se, vi sätter ut en kista här. Och en där. Så kan vi lägga grejer där, för vi fick dark oak. Fick vi, den kan vi ju sätta ut här. För dark oak ser inte ut som att det är så mycket av här. Så där fick jag ju kistan i startkistan. Ek. Vi skulle fixa en sån. Jag gjorde av min bänk. Jag lade inte in den kistan här. Vad fan. Det var väldigt märkligt. Jag gjorde en arbetsbänk innan. Vi fixar nu.
lite snabbt. Så, sätt ut den där. Gör en... Ah, ja, vi behöver ändå ett svärd. Saksam. Så. I med kolen, halvtar så. Och fixa lite lax. Vi skulle behöva säng nu alltså. Vi fixar en liten ingång här så vi kan ha ett safe place. Vi har inte så mycket grejer vi kan göra så mycket just nu. Har vi inte. Sätt en sån där och en sån där. Så har vi lite ljust. Och man vill ju inte vara ute på nätterna när man inte har någon annan rustning. Vill man inte. Vi har en säng. Så vi kan sova igenom natten, så gör vi det lite snabbt. Säg sådär. Vi kör ner med sängen och sätter in den i vårt lilla safe room. Där, så. Så har vi den. Vi måste fixa mer material. Och mat. Tack. Den kan ju gå till en bybo. Jag har inte sett så många bybor faktiskt när i den här byn. Så då ser vi ut den dog. Så man kan trada med dem sen. Ja, vi tar... Vi kan göra lite bröd och så. Så. Där hade vi en bybo. Och lite morötter, det är alltid bra att ha. Så vi gör typ så. Tar lite sån här med ifall att. Här har vi mer. Vi behöver så mycket mat vi kan få just nu. Vi kommer bara spara en sådär. Så. Det här har vi lite, oj. Sådana kan vi ta. Tack. Ingen kista. Jag tror jag har tagit de flesta kistorna innan jag började spela in. Jag vet inte. Jag ska kolla. Konstig byggnad, må jag säga. Kolla här borta lite grann. Vi behöver gå. Jag har bara träverktyg. Vi får ta det. Tar vi lite ok. Så kan vi bygga ett litet hus, tänker jag. Vi ska bara hitta tillbaka till vår lilla bas. Efter vi gjort detta. Så. Vi sticker tillbaka till basen. Jag kommer inte 100% ihåg vad jag hade den. Men vi letar rätt på den. Jag tror den var någonstans här borta. Springer helt fel, får ni gärna säga det i kommentaren. För jag tror just nu att jag gör det. Vi syns vid basen. Vi har fått tag i lite grejer i alla fall. Vi ska bygga oss en flowhook. En sån. Så vi kan göra lite... Ja, lite grejer. Plantera lite grejer bland annat.
Men vi måste hitta ett bra ställe till att göra det på också. Jag får ta bort lite grus här, eller jord, dirt. Vi gör så här. Har inte skaffat någon spade än. Men vi behöver ju mat. Så vi gör så. Ta fram flåhacken. Så. Skulle vi då ha en liten rör till här. Så. Så sätter vi potatis. Och potatis får man ju potatisbröd av. Bakad potatis. Och det lever man rätt bra på. Så. Morötter har vi rätt många. Så vi klarar oss. Rätt så bra på tiden faktiskt. Här är nog fan bästa start jag haft på alla mina server som jag skapat Survivor. Spade kan vara bra. Så det tar vi där. Så ska vi fixa lite kött. Så ska vi lägga ner dem här. De där ska vi kunna fixa lite sån av. Så. Så. Så gör vi bröd och dem. Så har vi lite mat. Och jag faxar lite ved också. Snälla. Tack. Så. Jag vill inte ha såna. Så. Dörr. Precis så då. Så. Vi måste ha ett bra ställe. Så. Här har vi ett. Där vi kan samla kraft. Så att säga. Så ska vi gå för köttet. Så. Lägg ner sånt här. Svamp har vi också. Det är ju underbart. Jag har ändå fått tag i en hel del faktiskt. Den där kan vi slänga upp där. Så vi får den dit. Så. Vi hade ju så en träspade, men jag vill inte ha träverktyg. Så. Ska fixa oss en. Jag behöver ju de här igen. Likt förbannat. Så. Så. Och så. Så har vi fullt i stenar. Så länge. Bättre än det. Vi skulle kunna börja med lite mineshaft. Ner här. Så vi kanske kan uppgradera till järn. Ganska så omgående. Ganska oklart. För jag har inte så mycket facklor. Men jag kan bygga lite facklor. Kan vi göra kanske. Se om vi har några. Vi kan göra lite här. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Det kan vi. Om vi. Nej. Så. 4. Så. Så. Hade vi lite kol där.
Gör vi. Gör så. Och så. Då ska han få lite fackla. Vi går in och sover så vi får det gjort. Så. Ja, jag gillar att man slår huvudet när man går. Men det får vara så länge. Nu vill jag bara hitta järn. Så vi får bättre skydd. Igen. Jag tror det igen. Ja. Det är det. Fyra igen. Jag vet inte hur jag kan göra en pickaxe igen i alla fall. Så. Vi har pinnar så räcker. Slänger dem där. De kan slänga där. Det här blir jättebra. Min första ingås. Två. Vi behöver en till. Tre. Och där kan vi göra en järnhacka. Gött. Men vi ska även göra några sten. Så vi får, för jag har inte så jättemånga. Så ska vi göra. Så sätter vi den där. Men jag tror det var allt för denna videon, så prenumerera nu så hörs vi i nästa kommande video på denna bana. Hej då!